Så, hej och välkomna till Port Barton. Vi har tagit oss en jävligt lång resa egentligen till Palawan och Port Barton på västkusten. Resan igår skulle tagit med buss och allting skulle tagit oss typ 4, 5, 6 timmar. Tog typ 9. Det var kaos i Cebu. Så den bussen, sista bussen, skulle ta en kvart. Tog 3 timmar och vi höll på att missa flyget. Vi var på flygplatsen 45 minuter innan planet skulle lyfta. Men de lät oss checka in och sen var flyget sent ändå. Så det gick ju bra. Men vi båda var väldigt stega när vi kom fram till Puerto Princesa. Där vi sov en natt precis bredvid flygplatsen bara för att slippa ta den 3 timmar långa vanen mitt i natten. Så den har vi tagit nu på morgonen och nu är klockan typ 12 och vi ska gå ner till stranden och käka lite. Här har vi en box jellyfish. Alltså den är typ som mitt huvud eller? Size. Här ska man nog inte bada. De varnade i alla fall för dem så vitt och spanade och så såg man en direkt typ. Så man ska nog vara lite försiktig med att bada här även om man ser folk på det. Men vi har lite musik så vi går och kollar på det. God morgon. Vi sitter här på en liten restaurang och käkar lite frukost. Klockan är typ 10 så det blev lite sovmorgon idag i och med att vi var på Cocorico, ett hostel runt hörnet igår och käkade middag och drack lite drinkar. De har fria drinkar mellan 7 och halv 8. Och sen så hängde vi kvar där och var bara en stund. Vädret igår var ju lite halvdant så det var inte så mycket badande och chillande så. Också för att det var box jellyfish i vattnet. Men idag så tror vi att vi tar oss antingen på en island hopping eller till White Beach. Ni får se vilket av det. Det beror lite på vad som går att göra. Så vi ska i alla fall ner till stranden och se om vi kan åka någonstans eller hur vi gör. Så öhoppningsturerna som är delade hade redan gått. Men de erbjöd oss ett bra pris på en privattur. Så vi bestämde oss för att ta det. Så nu sitter vi och väntar på att de ska ordna båten och sådär. Det blev 4500 peso. Vilket är 450 kronor var. Så det är 1500 peso. Alltså 300 kronor mer än alltså den vanliga om man delar med andra. Och normalt sett så tar de 6000 peso för en normal eller en privattur. Så jag tror ändå att det var ett bra pris. Det kändes bra i alla fall. Vi gick med på det. Vi splurchade lite. Det blir bra. Men det blir avhoppning och snorkling i alla fall.
Så då har vi stannat på en liten ö och en strand för lunch. Som ni ser så kommer det tyvärr in lite mörka moln. Men det är väl sånt man får räkna med nu. Vi är framme på 21 maj och alltså själva monsoon season börjar i juni här. Så jag kan ändå tänka mig att det kommer vara lite mer halvtaskiga dagar nu. Vi har ändå haft 3 riktigt bra veckor så jag känner mig ändå okej med att det är lite halvtaskigt så här. Men vi njuter ändå. Det har inte skvätt många droppar på oss. Vi chillar, väntar på att våran chaufför lagar mat. Ja, känner att det funkar. Det känns jättemysigt. Titta. Titta vad de har gjort. Okej, så all den här maten är till oss. Det är så mycket ris. Så jag vet inte vad. Någon sås. Någon tomat, jalapeno salsa. Kyckling. En hel jävla fisk. Massa frukt. Och vår kylbox med öl. Gurka, tomat. Så fist. Nam nam. Kommit till nästa ställe och sista spotten som är Sjöstjärneön och kommit ikapp alla andra båtar och festbåtarna. Det är hostellerna kör så här festbåtar så åker de runt och super på båtar hela dagen. Så spelas lite musik, det är en del fulla britter som vanligt. Men bara britter typ. Men ja. Vi får se om vi hittar någon sjöstjärna. Halloj! Det är en ny dag och vi har tagit en 3 timmar lång van uppför kusten till El Nido där vi ska spendera 2 nätter nu innan vi tar oss över till Coron. Så vi har tagit oss hit,
checkat in på vårt boende och tagit oss ner till en beachbar. Så här har jag beställt in en kaffe och sitter och chillar med denna view. Det är helt andra, säger man arkitektur? Nej. Geografi, topografi heter det nog. Alltså konstellationer och så här än vad det var i Port Barton. Så det är lite nice. Så hade vi en nice chill dag på stranden igår. Mötte upp med Mattes, käkade lite, drack lite drinkar och sådär. Och idag har vi suttit vid vårat hotellsboendes frukostställe och har sett på denna magnifika utsikt. Det är så magiskt att bara titta ut här och se liksom bergsformationerna och vattnet som speglar sig. Jag hoppas att vi hinner se solnedgången här ikväll. För igår så började det ösregna, som ni kanske såg på vissa videos. Vid solnedgången så det vart ingen nice. Men vi vet inte om vi hinner hem riktigt. För idag så ska vi ut på island hopping. Och den börjar nu vid 9 typ. Så vi står just nu utanför McDonalds och väntar på en pickup som ska ta oss till den båten då. Vi ska göra tur A som vi fick rekommenderat till oss. Det finns A, B, C och D, och A och C är de mest populära. Så jag tänkte först att jag ville göra de mindre populära, men så hade Mattes var på tour A och sa att den var så bra. Så vi gör den ändå. Så idag blir det A-hoppning igen. Så först är det Seven Commanders Beach. Det här är vad vi har att deala med. Jävla massa människor. Men vår plan är att snorkla utanför, för folk kan inte simma så de håller sig vid strandkanten. Så vi ska ut där ute och snorkla. Så hoppas jag att det är värt.
och det är lagunerna. Så det är stora lagunen och hemliga lagunen. Eller om det bara är hemliga lagunen. I don't know. Vi ska ut här i alla fall. Lagunen. Det var 300 extra för kajak. Jag mycket mer så här, man kan inte göra någonting om man inte har en kajak här. Så det är så här, lite så här tråkigt att de inte bara inkluderar dig priset från början. Men det är som det är. Vi ska in och se vad finns här inne. Grejer för att ta färjan till nästa destination. Båtturen igår var supermysig. Jag tror att jag hade uppskattat det mer om det var mer snorkelingställen och färre laguner. Men det var en jättemysig dag. Sen får man nog räkna med att om man avhoppar här i El Nido att det är ganska mycket folk. Det är inte bara de på din båt, vilket är 20 pers. Utan det är även 10 andra båtar som åker till samma ställe samma tid typ. Men vi hittade våra egna små ställen och jag tyckte ändå det var mysigt. Bra dag eller vad man ska säga. Sen när vi kom tillbaka hit till boendet igår så började det ösregna. Alltså verkligen ösregna och åska och sådär. Så vi satt bara uppe på restaurangen här och käkade middag och spelade spel och sådär. Och det är fortfarande lite halvgrått idag, men det är ju resdag så det är lugnt. Och med det sagt så är det slutet på denna vlogg. Så ses vi i nästa. Då är vi i Coron och dyker igen. Så vi ses där. Ha det bäst.